God morgon Lars. God morgon. Va? En rasande start. Absolut. Härligt. Var du på DJ Battle igår? Nej, jag var inte det. Det är inte anledningen till att du är sen. Nej, det är inte det. Jag kommer från, från båten Elida som ligger här nere och har pratat med Gudrun Schyman om mediesituationen och den politiserade svenska mediekåren. Det var en intressant diskussion. Det kan jag verkligen förstå. Du ska få hoppa ut lite till ditt vänster så vi får ett bra skott på dig där också. Jag tänker vi börjar. Det var många som vaknade upp på midsommarafton i chock och flera första sidor runt om i Europa vittnade också om en chock där då Storbritannien valde ett Brexit. Hur ser du på situationen? Situationen är oroande och besvärlig. Jag tillhör också de som in i det längsta hoppades och trodde på att det brittiska folket skulle välja att stanna kvar. Nu blev det inte så och nu gäller det att hantera den situation som vi har. Och det finns ju en process för hur det här ska gå till. Så kallade artikel 50 i fördraget som ska aktiveras av det land som vill gå ur. Och jag tror i princip att med all respekt för Storbritannien och vi ska inte på något sätt kasta ut Storbritannien ur den gemenskap som finns mellan Europas länder, men jag tror att det vore bra att så fort som möjligt få igång den här processen som ska leda till det definitiva utträdet så att säga. Av olika skäl, jag tror att ovissheten som vi lever i nu, om den fortsätter allt för länge så kommer den att riskera att bli skadlig för Europa och också för Storbritannien. Om vi då tittar på den här chocken då, man ska säga det som många vaknade upp till. Var det för att många var inte beredda på det här? Att många från lämnasidan, att man inte trodde att lämnasidan skulle ha någon chans egentligen? Att vi räknade det var nog en kombination av orsaker. Jag tror att vi som hoppades på att Storbritannien skulle finnas kvar såg väl kanske ska säga, konsekvenserna av ett utträde som så omfattande. Så att vi nästan inte trodde att Storbritannien skulle ta det stora steget. Och det är ju verkligen en omfattande process. Det är en omvälvning som vi nu är med om. Inte bara inom ramen för Europasamarbetet utan också i Storbritannien. Vi ser hur Skottland nu driver på för en ny folkomröstning. Nordirland och så vidare. Och det är klart att i det perspektivet att det drabbar både Europasamarbetet, det drabbar Storbritannien som nation, så klart att det är ett väldigt långtgående beslut som det brittiska folket har fattat. Och det var nog många som trodde att det skulle hålla tillbaka så att säga risken för att det skulle bli ett utträde. Under valrörelsen i Storbritannien så pratades det ju ofta om att EU, det är ett elitprojekt. Håller du med om det? Nej, inte att det är ett elitprojekt. Däremot så tror jag vi måste säga att det finns en problematik i att människor upplever ett avstånd mellan beslutsfattandet i Bryssel och hemmaplan. Men jag tänker att just det som du säger, att det är ett avstånd mellan hemmaplan och Bryssel, det har vi ju hört i åratal. Och varför lyckas ni inte med att ändra det här eller förmedla ett annat budskap? Det beror på att det har funnits väldigt starka krafter som har drivit mot ett Europas förenta stater eller en ökad federativ funktion för unionen. Och vilka krafter är det? Ja, de finns inom olika partier, men framförallt så har de ju funnits i den liberala gruppen, delvis också i den kristdemokratiska gruppen som jag ingår i. Så att det följer väl mer nationsgränser än partigränser kan man säga. Och sen har det funnits en ledning för EU i kommissionen som också har drivit i den riktningen. Så att det viktiga nu när vi ska dra slutsatser av det här, det är ju att lyssna in kritiken som finns och se till så att EU sysslar med rätt saker. Jag är ju väldigt angelägen om att vi ska ha ett väl fungerande Europasamarbete. Vi som kristdemokrater är starka Europavänner. Och det var kristdemokrater som var med och la grunden till det som är EU. Så att det är en kristdemokratisk idé i grund och botten med Europasamarbetet. Så att vi vill verkligen värna det. Men jag tror att vi värnar det bäst genom att
EU sysslar med de saker som är gränsöverskridande, som är de gemensamma utmaningarna. Jan Björklund var ju ute här i söndags under sin dag. Han talade mycket väl om EU som projekt. Han pratade också i sitt tal om att vi skulle ha ett ökat samarbete med EU. Han pratade och var inne och tenderade lite på det här med också ett europeisk FBI till exempel. Mm. Tycker du att det här är rätt väg att gå? Nej, så jag tycker att Jan Björklund har rätt i att vi behöver mer samarbete inom vissa områden. Däremot så behöver vi inte mer samarbete totalt sett. Sen ingår ju Folkpartiet i en partigrupp i Europaparlamentet som är väldigt federalistisk. Bara några dagar efter folkomröstningen i Storbritannien så hade vi en debatt i Europaparlamentet där den liberala gruppledaren krävde gemensam EU-regering, krävde en gemensam EU-armé och vill gå oerhört långt i ambitionen att skapa ett Europas förenta stater. Och jag tror att i det här läget vi befinner oss nu med den här misstron som finns, som vi var inne på, så är inte det rätt väg. Däremot behöver vi mer samarbete på klimatområdet till exempel. Vi behöver mer samarbete när det gäller asyl- och flyktingpolitiken. Vi behöver mer samarbete när det gäller säkerhetsfrågorna. Alltså terrorhotet måste vi möta tillsammans. Det kan inget europeiskt land klara på egen hand. Och så vidare och så vidare. Så att göra det enkelt för sig och säga att EU ska bli smalare och vassare eller ska liksom, vi ska inte ha mer överstatlighet. Det håller inte, utan vi behöver både mer överstatlighet på de viktiga områdena men mindre överstatlighet på de områden som nationerna själva eller länderna själva klarar att hantera bäst på egen hand. Om ungefär dryga 5 minuter så kommer vi också att få gästas av Migrationsverkets generaldirektör Anders Danielsson här på scenen. Just nu Lars Adaktusson från Kristdemokraterna. Om vi tittar då på det som ska hända nu, vi var inne på det lite i början, men hur tycker du att vår ståndpunkt och förhållningssätt till Storbritannien ska vara nu? Storbritannien är en nära allierad, det har sagts många gånger sedan Brexit. Vi har stått varandra nära och står varandra nära i många avseenden. Vi har varit förkämpar inom Europasamarbetet för frihandel och öppna gränser, vilket har lett till svensk ekonomisk tillväxt och bra förutsättningar för företagande. Så att i de delarna så har vi stora gemensamma intressen. Och jag tillhör de som tycker att vi ska värna relationen till Storbritannien även om landet nu lämnar EU. Så att vi behöver Storbritannien i många olika avseenden och vi står varandra nära ideologiskt. Så att de som nu på något sätt vill driva ut Storbritannien och på något sätt hämnas för det här folkomröstningsresultatet, de håller jag inte med. Jag tycker tvärtom att vi ska värna relationerna. Vi lämnar Europa för en liten stund. Du skrev på DN Debatt här för några veckor sedan att Kristdemokraterna bör aktivt verka för att fälla regeringen. Varför? Vi har en situation där många upplever att landet är på väg i fel riktning när det handlar om skattepolitiken, när det handlar om villkor för företagen, när det handlar om trygghet och utanförskap och många andra frågor. Vi har en regering som är historiskt svag, en av de svagaste vi har haft. Min uppfattning är att vi som oppositionspartier har en skyldighet gentemot våra väljare att göra vad vi kan för att stoppa den här utvecklingen som går åt fel håll. Det finns möjligheter att göra det, till exempel att lägga en gemensam budget. Vi som kristdemokrater var med och tog initiativet och fällde decemberöverenskommelsen. Det vore ett naturligt nästa steg att ta att verka för en gemensam budget i höst och försöka ta över regeringsmakten. Jag tänker då med det osäkra parlamentariska läge som vi då har med ett väldigt osäkert USA-val. Vi har Brexit, vi har Europa, vi har migrationskris som är den största sedan andra världskriget. Är det då rätt att utlysa, det kommer ju troligtvis bli det då, ett nyval, att slänga in Sverige i också ett osäkert politiskt läge? I det läget som du beskriver så behöver vi ju en stark regering och en välfungerande regering. Och du tror att och det har vi ju inte idag. Nej, men du tror att ni kommer få det om vi då skulle utlysa. Absolut. Jag menar, riksdagen har idag en väldigt stabil icke-socialistisk majoritet. Samtidigt har vi en regering som driver landet i socialistisk riktning. Så att det är i sig ologiskt. Sen tror inte jag att nyval är det främsta alternativet, utan skulle de borgerliga partierna lägga en gemensam budget så är det ju det naturliga
om den går igenom, att Stefan Löfven går till talmannen och lämnar in sin avskedsansökan och att det sen blir en talmansrunda. Och finns det då ett borgerligt regeringsalternativ förberett och en oppositionsledare som är beredd att bilda regering, så är det klart att det är talmannens uppgift att ge den personen det uppdraget utan att behöver utlysas nyval. Mm. Lars, den svenska eritreanska journalisten David Isaak har ju nu suttit fängslad i Eritrea i ofattbara 5401 dagar idag, fortfarande utan rättegång. Vad ska du göra för David Isaak? Ja, det är en fruktansvärd situation, och det är ett övergrepp av historiska dimensioner som har ägt rum mot David Isaak och som fortfarande äger rum. Och jag är djupt berörd av hans öde och har jobbat mycket med den här frågan genom åren. Och jag har också tagit upp det i olika sammanhang i Europaparlamentet. Vi tog en resolution för ett tag sedan om situationen i Eritrea, och där jobbade jag för att få in tydliga skrivningar om David Isaak och sätta tryck på regimen. Så att frågan finns med i olika sammanhang, och jag har också en del tankar och idéer inför hösten hur vi ska kunna aktualisera frågan på nytt i Europaparlamentet inför 15 års, sen att det var 15 år sedan som man fängslade. Så att jag har med mig frågan från djupet av mitt hjärta hela tiden, och vill göra vad jag kan för att inte det här ska glömmas bort. Risken är ju att hans fall efter så här många år faller i glömska, och det får vi verkligen hjälpas åt alla att se till att så inte blir fallet. Okej. Lars Adaktusson, tusen tack för att du kom hit. Tack så mycket.